Trafikverket är en ny myndighet. Vi består av Vägverkets gamla verksamhet, Banverkets, del av Sjöfartsverket och del av Luftfartsverket. Vi är 6500 anställda. Vi har en budget på hisnande 45 miljarder kronor. Den största budgeten som någon myndighet har i Sverige. Med det följer naturligtvis också ett stort ansvar. Det som är unikt med Trafikverket är att vi så påtagligt är aktiva i att utveckla samhället. De här 45 miljarder kronorna då som vi har ungefär varje år ska vi optimera på ett så bra sätt som möjligt att vi ska få ut så mycket samhällsnytta som möjligt för de här investeringarna. Hej, Pontus Grus heter jag. Jobbar som utvecklingsansvarig, drift och underhåll av väg i Trafikverket. Här har vi ett av våra kontor, ett av många. Sitter lite folk här i ett landskap och arbetar. Det kanske låter som en klyscha, men den ena dagen är inte den andra lik. Som utvecklingsansvarig så får jag chansen att åka till andra länder för att benchmarka och utbyta erfarenheter med dem. Förra veckan var jag i Tyskland och tittade vad de höll på med på belysningssidan. Veckan innan det var jag i Kanada, i Quebec och föreläste om en plog. Så att ja, den ena dagen är inte den andra lik. Och det är det absolut roligaste med mitt jobb. När jag började som trainee så hade jag egentligen ingen koll på vad Vägverket, dåvarande Vägverket och sen Trafikverket höll på med. Jag trodde att det var orangea gubbar och det var bara det man höll på med. Va? Men nu inser jag faktiskt att det är så otroligt mycket mer än så. Vi håller på med miljöfrågor och framkomlighetsfrågor och allting. Vi skapar samhällen vill jag påstå. Personen som jobbar hos Trafikverket är en engagerad medarbetare och som ser sin del i helheten. Även om man jobbar som specialist så har man en del i den här helheten. Inom Trafikverket får man arbeta med hela samhället, att vara med och att utveckla samhället och att under den här resan då också utveckla sig själv. Den här kombinationen tycker jag är unik för Trafikverket.